Vad är det här för någonting? En julgran. Ja, det kan jag se, ja. Ja, det är 14 dagar kvar till jul. Ska du redan börja klä eländet? Vad ett missöde, Yngve lille. Missöde är konstigt att allt ska vara missöde så fort som jag har sovmål. Måste du köpa julgranar så fort jag är ledig? Ja, men jag är ju också faktiskt bara ledig på lördagarna och då måste jag passa på, förstår du? Hörru, det finns kvällar också, då? Och förresten så skulle jag kunna... Nej, men Yngve lilla gubben, du var väl aldrig intresserad av julgranar? Har inte jag. Jag ska nog för att jag är mycket intresserad av julgranar. Men det här är ingen julgran! Ora, du har alldeles rätt, Garja. Jag har fått ett par knappar innanför västen, så att säga. Men du, jag ska säga det en sak. Det blir icke ett glas till före jul. Det är nog bäst att hålla upp ett tag, förstår du. Du vet, det är så mycket annat som behövs till jul. Tala inte om det, snälla du. Tala inte om det. Jag är en dålig människa. Nej, nej, jo, jo, nej, jo. Jag känner mig själv. Jag är en dålig människa. Det är inte att snacka om, Gary. Tänk att stå där utan ett öre till jul, va? De har gått åt allihopa, förstår du. Det som är det värsta. Men du, nu ska du ta ett lugnt ett tag. Du är ingen dålig människa. Du, det jag visste. Du ska se att allting reder sig. Det gör inte det, så det är inte för en sån som jag. Tänk dig att stå på julafton och inte ha den enda lilla julklapp åt ungarna, va? Inte ha råd att köpa en gran ens en gång. Du, när jag gick till jobbet i morse så såg jag att de har just börjat sälja dem. Du hör vad jag säger, det här är ingen julgran. En julgran ska ha tjocka, feta barr. Titta på de här bara, små synålsbarr. Den här kommer inte att hålla sig till Lucia en gång. Vilken rishög. Den är söt. Söt är jag också. Ja, är. Och ser du inte vad den passar bra i våningen? Du tror inte att jag tänker ha den här i våningen? Det här snedväxta missfostret. Ut med eländet och det får toppen. Tänk på vad du gör, du tänker väl inte... Nu ska den här ut och den här med hjälp. Yngve, du tänker väl inte slänga... Visst har du då med gran. Du kan få en gran för en femma de sista dagarna före jul. Du känner inte mig, Gary. Det blir ingen gran, det blir inga julklappar, du hör vad jag säger. Inte den minsta lilla gran. Har vaknat på fel sida idag. Jo, det har du. Ser du inte? Du har tagit på dig arbetskläder fast i lördag. Hör du, jag är en hederlig svensk arbetare och jag klär mig som en hederlig svensk arbetare vare sig det är lördag eller vardag. Mm. Den tiden är förbi då man skämdes för att man var en vanlig jobbare och gick i blåste. Det här är det finaste man kan ha nu för din ska ta för det. Och en annan sak, vet du vad som var fel förr i världen? Det var det att en massa blodfattiga akademiker, va? Ja, professorer och läkare och hela konkurrensen, författare, såna här artister och konstnärer. Det var de som lurade i svenska folket att det var de som betydde någonting. Just? Och bra betalt fick de också. Nu för tiden så är det ju vi jobbar som tjänar pengarna i alla fall, va? Du, det är det. Det är vi som tjänar stålarna, va? Du, jag tänker varenda dag, du vet, när jag sitter där i min gula truck och kör, va? Och jobbar, att det här, det är ett hårt jobb, tänker jag. Men det är jag och mina kompisar som har byggt Sverige, tänker jag. Du, de här som sitter på kontor, då, va? Och datacentral och så. Vad uträttar de egentligen? Inte ett koffein, ska jag säga. Nej, titta ut här. Titta här borta, ska du se. Va? Varenda kåk. Det har jag och mina kompisar byggt. Vi har byggt. Vi har snart slagit Amerika, du. Ja, det är lov. Och titta på barren vi själva bor i då. 24 våningar. Den har jag också varit med om. Och... Ja, du vet. Jag har byggt den här. Nej, alla de här manschettnötande permbärarna i det här landet. De ska hålla sig på mattan. För här är det vi som bestämmer. Eller hur, tuttan? Va? Jag sa att det är vi som bestämmer. Ja visst, Yngve. Det är du som bestämmer. Just det. Blir det någon kaffe då? Ja, strax. Tutan! Mm. Kom här, kom här. Hör du någonting? Ja, det där är ju grannens ungar. Va? Antingen lyssnar de på grammofon eller också spelar de själva. På en lördag? Ja, de har väl också lediga lördagar. Nej, hörru, de ska väl ta lite hänsyn till oss som har byggt Sverige i alla fall. Det är ju vi som har rätt och valt att trötta på lördag. Ja, men det hörs inte så väldigt mycket. Nej, då ska du ta det här oväsentligt i försvar också. De har ingenting att göra, inte ett jota att göra hela veckan. Alltså, de måste de sätta igång med ballihop på lördagen på det här viset. Jag undrar vad de är, ja. Är? Ja, vad då är? Ja, men jag är truckförare, vad är de? Ja, så du menar vad han gör? Herregud, en kar är vad han gör. Du, det där var bra.
Det där ska jag komma ihåg på facket. Ja, jag vet inte så noga, men jag tror att han sitter på kontor. Nej, han sitter på bank. Det vet jag. Och hon är textilkonstnär. Ja. Bank, jo, men och konstnär. Det har inte med. Mm. De har väldigt många barn. Tackar för det. Minst 4 eller 5 tror jag. Alltså 4 eller 5 tror jag. Jag undrar på det. Det syns ju på standarden för fasiken. Du har väl till exempel sett deras så kallade bilar. Det är någon sophög på 4 hjul som står där. Nej, den lilla gumman. Du, man ska ha ett riktigt rejält jobb. Ett hedligt rejält arbete och inte någon krafts. Sen ska man inte sätta en massa ungar till världen. Det bara drar ner standarden. Så. Se på dig och mig på oss då. Ja? TV. Färg-TV. Ja. Mercedes-Benz. Ja. Vänta ett tag. Vad är det här? Det är ju hennes vävstol som hon har satt igång. Vad i herrans namn, vävstol? Finns det inte textilfabrik? Hörde du, tuttan? Den svenska hammaren har slagit till. Ja. Nu lugnar du dig. Nu sköter jag det här. Inte kul. Nu ska jag klara av det här sen. Är det så de inte är nöjda med den här tillvaron, alltså de där inne, då så ska jag tala om för dem. Då ska de få se vem som makten har. Vad är de? Hjälp. Va? Eller vad är du? Ringer du på dörren, du? Ja. Har du inte upptäckt efter alla åren att vi har brevlåda här i huset? Jo, visst, men ursäkta mig så mycket, men det är så att den här rullen går inte ner i er brevlåda. Vadå? Nej, den gör inte det. Det är ingen kritik mot brevlådan som sådan, utan det är bara att den går inte ner helt enkelt. Vad ska den ner hos oss för då? Det vill inte ta oss det här. Jo, det står faktiskt här, Yngve F. Jonsson. Konstfrämjandet, det är inte ta oss. Varsågod. Jo, det är det. Ni adressater. Nej, det är... Vad är det här då? Jag vet vad det är. Det är den där litografin som jag beställde, men jag skrev ditt namn. Vadå litografi? Ja. Konst! Ja, men titta vad stil. Ta tillbaka det här. Det är inte oss. Nej. Ni är adressaten. Jag kan inte göra någonting åt det här. Ja! Yngve! Yngve, snälla, låt bli! Det är hon för... Så ja. Tack. Jag är mycket ledsen nu. Och så har jag några räkningar också, tyvärr. Jag vet inte vad vi ska göra med dem, men... Inte jag än. Nej, men ta dem i alla fall och så lämna honom det på måndag så kanske han har lugnat sig då. Ja. Gör det. Man kanske skulle ta och springa ner och putsa mässan lite, hör du va? Förresten, den skiner ju som en julstjärna. Ja, det är lite damm där på baksten. Nej, titta på den kranskallen så han backar. Om han så mycket som nuddar min mässa så ska jag minsa. Du, tuttan, det är han den där bankdirektören där inne igen, va? Du, det var rent otroligt tur bara att han inte bucklade till Mercedes-Benz med sin lilla ambulerande korvlåda. Händer det något då? Nej, det gjorde det naturligtvis inte. Men han var ju alldeles för nära. Men han kan inte tro att jag köper begagnat precis som han, va? Ja, men han måste väl få parkera? Aldrig i livet. Kan han parkera? En sån där bildrulle. Ska han parkera på min parkeringsplats, då ska han ju själv göra det. Yngve, nu gör du faktiskt bort dig. Vad är det? Jo, det gör du. Man kan inte skälla på folk som inte har kört på en. Jag kan! Ja, men du kan åtminstone vänta tills han har kört på dig. Herregud, människa, då är det ju för sent. Då är det ju en sak för domstol. Det är ju nu man kan uppfostra sådana bildrulle. Ja, men snälla, Yngve, det är faktiskt lördag idag. Ja, tjafs. Lördag. Det är otroligt alltså, man ska reta upp en sån där bildrulle ibland. Vet du vad han hade under armen då? Nej. Där nere, va? Ja, titta. Ja, visst, en liten tavla. Visst, han har köpt något modernt konstverk nu förstås som man ska hoppa och spika upp på väggen och sätta sig och titta på honom. Det är underligt att de blir som de blir, 5 barn. Tackar du mig, lilla tuttan, för att jag räddade dig i tid. Nu är det väl klippt i alla fall.
Ja, där satt han. Alltså, det är på det viset. Jaha, kom igen bara. Vad är det frågan om här egentligen? Kom, vad är det med dig? Förlåt, jag undrar om ni har tappat den här stjärnan. Vadå för stjärna? Ni ska inte ha någon stjärna. Kom igen, en annan jul. Farväl, jag vill inte se. Ja, är det undligt om man blir upprörd? Nu ritar väl de lilla krakorna. Det är väl alldeles förstörd när jag kom utrusande på det vis. Men det är hans fel. Det är den där bankir. Mm. Hör på det här nu då. När han satt igång den där borrmaskin. En borrmaskin. Nej, nu. Upp till kamp. Nu är händers timmerslagen. Yngve, snälla Yngve. Yngve, lilla. Yngve. Ja, det var ju trevligt att titta in, ja. Men det hade gått lika bra genom ytterdörren där. Men för all del, huvudsaken är att ni knackade på, så att säga. Ja, jag tycker det att grannar, de ska umgås med varandra. De ska känna sig som hemma, precis. Det här tycker jag var ett jättebra initiativ. Tack ska du ha. Bertil heter jag. Yngve! Ja, tack ska du ha. Jaha, nej, nu väggen är borta här, så ska vi se var vi ska hänga den här. Det är borta tror jag. Förlåt mig, får jag komma fram? Ja, tack så mycket, sådär, ja. Ska vi se här? Ja, sådär, ja. Är den inte skön, va? Ja, men det här är ju för trevligt, vet jag. Ja, vi har ju också känt ett behov av att liksom vidga oss. Och det kommer säkert ta veckor innan de kan reparera den här väggen. Vet ni, vi kommer att kunna fira jul tillsammans. Som en enda stor familj. Ja. Det är inte underbart, va? Titta, en färg-tv. Ja, det är någonting som jag verkligen önskar mig. Jag har så länge längtat efter en trevlig granne. Ja. Barnen är lite vilda, men de är hemskt goa och söta. Ja. Du ser ut som tycker om barn. Gör du inte? Jo, det gör jag. Tuttan! Ja? Min standard.